Jag bär med mig en känsla av att jag sitter och sneglar mot en ja, sån här vägg som är bakom mig och ser alla de här namnen. Och mitt namn ska snart läsas upp och jag inser att eh, nästa gång så kommer det vara mitt namn som står där och det är klart att det är mäktigt eh, att vara med Priset betyder pondus och då är det inte bara min pondus utan pondus åt de frågorna jag skriver om. De märkvärdiggjordes och fick en tyngd och det är jag jätteglad över.